Hallo allihopa, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt av The Legend of Zelda Skyward Sword. I förra avsnittet så tog vi alla de här pittasizerna som är nyckeln för att komma in i nästa tempel. Och nu ska vi gå in i det, så nu ska vi se hur det här tempel ser ut. Ett av de bästa musiken att spela faktiskt här i templet, och det säger ni för den här musiken att spelet är skitbra. Jag skulle nog säga att detta är det Zelda-spelet med bäst musik overall. Men nu är vi här och det är dimmigt. Jättedimmigt, så Link ser inte, så han går ner för trapporna och han är redo för templet. Oh! Shit! Earth Temple! Yay! Så nu ska vi få lyssna på musiken lite här. Ja, det kanske var lite länge, ni kanske väntade på när jag skulle fortsätta här, men så nu har jag hört musiken där, jag egentligen hör den bakgrunden hela tiden, men det är inte lika högt då, så jag vet inte om ni hör säkert bra, jag vet inte. Jag redigerar det just, så jag vet ju om jag redigerar bra eller inte, men jag kommer ha den där delen där inne. Nu när jag tänker efter, varför hade jag ens den delen inne? Det var bara... bakgrunden, alltså nej! Ja, alltså jag var dum för typ en dag sedan. Men här har vi lava helt enkelt som man inte vill hoppa in i. Och här har vi stenar också som är farliga och en eldfladdermus förlorades. Så här så uppe finns en kista. Jag kommer inte riktigt ihåg om man fick den. Jo, jag ser ju vad man ska göra. Jag såg inte den där förut av någon anledning. Ja, så man gräver här och så kommer det en sån här grej. Jag får att det finns 20 rupees. Ja, yeah. 20 rupees, det är nice. Så nu ska vi se här. Där har vi en mole, så nu ska vi se. Jag vill se vad han vill ha att säga. My pot has gone missing and those red guys are everywhere. I never should have come here. Oh, it's you again. Come all this way in search of your friend, eh? That reminds me. Before I came in here, I saw a weird-looking blonde girl get dragged away. But don't even dream about going to the rescue. Those bandits are everywhere. If you live again one day, you should head for home, pal. Eller hur? Men jag är hjälte, så jag skiter vad du säger. Så här får vi en liten rupees, det är snart 200. Nu ska vi se vad finns här, lite hjärtan, jag vet inte varför vi skulle behöva det. Och vad finns här inne? What? Ah! En jävla slime? Jag vet inte ens vad det är, det är väl bubbles. De heter i alla fall så i... Ja, de heter så i Zelda 2. Jag tror de heter så i alla, jag har ingen aning, jag har inte Colorado-duge, liksom. Så... Ja, jag kan inte allting sånt. Men nu ska vi hoppa vidare genom här och bara slå här, typ. Slå. Pet! Dags att peta. Du... Okej, nej, jag vet inte. Pet! Eller tap grej. Det kommer bli, jag kan säga att det kommer bli skitanvändbart senare i spelet. Pet-grejen. Ja. Men nu så ska vi flyga rakt in i den här och varför är kontrollerna CP nu? Så ja. Så vi låser upp den här gaten och det kommer den här klassiska. Och vi har, vad är det där för skit? Master, I'm detecting new enemies ahead. They appear to be creatures of very significant physical ability. Press Z to target an alchemist. Jag vet Fi, jag har gjort det förut. Tjena där jävla snubbe! Se vad du kan, oh shit! Så helt enkelt han skyddar sig och gör sina skit. Och då ska du bara slå han där han inte har sin sån grej. Och det där var lite tur. Och med man dödar honom så får vi en.
Lizardtail! Så nu får vi en ödlas svans. Med tagboll på slutet, ja. Så nu ska vi se här. Varför behöver jag hjärta för? Det här behöver jag för vi ska skjuta med vår slingshot. Har jag aldrig plockat upp sån här förut? Skojar du med mig? Det känns som jag gjort det. Varför skulle jag ta fram den? Så vi använder vår slingshot. Vi måste skjuta den här. Så... allt det förstörs och vi får en så vi kan åka på! Så vi hoppar upp på den och bara styr. Detta är lite jobbiga kontroller, eller nej, det här är de mest typ normala kontrollerna i hela spelet, för du styr faktiskt inte med Wii Remoten. Du styr med nunchucken. Som det går helt enkelt, och om du går lite för ofta så typ ramlar du av. Blast, I must have dropped it earlier. Hey, nice time, pal, it's me lad. You showing up here must mean we're connected somehow. You know, light fade or something. Anyways, do me a favor and get my bomb bag, okay? I was behind that rock looking for a treasure when those showed up. I panicked and hit the road, but it looks like I dropped it. It's a bag for carrying around bomb flowers. I can't imagine not having one. Oh, hey, I guess I don't have to imagine it, cause I lost mine. Anyway, it's back there. Do me a favor and get my bomber back, will ya? Ja, ja, visst, men bara om jag får den. Så om du inte ger mig det så kommer du vara elak. Så nu ska vi slå ner som blir lite... vi ska se vad som finns... Roll! Shit! Vad är det Link håller på med? Nu skyller jag på Link. Det här är Links fel. Så ja, bra Link! Du klarade det, Link! Det är inte mitt fel att det där hände förut, det var definitivt Links fel. För jag styr ju inte Link eller så. Eller Länke som min karaktär heter. Men då går vi in här och ser vad som finns! Oh shit, det är så sådana där Lizard. Lizard för oss. De står och väntar på oss, de står typ och snackar. Och det här är midbossen i templet helt enkelt. Två sådana här är midbossen. Och det hör ni på musiken nu. Nej! Jag vet inte hur jag lyckades slå den! Oh shit. Men... kör en backflip då! Det här kommer skit. Jag kommer typ dö. De här filerna är jätteenkla egentligen, men jag kommer typ... oh, jävlar, that's jump! Yes, han är död. Så nu ska vi se här. Jag går skit på den här minbossen. Den är ganska enkel egentligen, men jag typ failar. Så jag klarar det bra. För livet, så. Så bomben kommer jag här i mitten då. Som you expect. Och jag står typ i spirituellen. Så Link bara, oh shit, det är en kista här. Och vi tar den och vi får... bombbag! Så nu får vi hans bombbag tillbaka. Så nu ska vi se om LED kan ge oss den. Fast vi vet ju inte än för det finns inga bomber kvar men... nu ska vi se här. LED, vart är du? Jag behöver din hjälp. LED! Hej LED! Hey, you found my bomb bag! Sorry to put you through that. I guess I owe you one now, so let me have it. What's this now? You want to borrow it so you can go deeper into the volcano? Alright, you're looking for a friend. You sure have put yourself out there, getting this far. That reminds me. How's my pal? Worried. He's worried about me? What kind of pal am I, putting him through that? You must be worried too, not knowing if your friend's dead or alive. I'm not letting you borrow my bag, bro. Nope, I'm giving it to you. What? I don't blow yourself up. Så vi fick den?
Okej, nu var det någon som skrev ut till mig på Discord här också. Precis som hände i... Hold up, I forgot to tell you something. No, I had the bomb bags. Så nu så får vi 5 bomber. För det behöver vi. För att kunna om dem. Bomber. För jag tänkte faktiskt gå in och hämta bomber nu, men... Ja, yeah, så du kan ha 8-10 bomber till att börja med. Och jag kommer nog inte köpa en bättre bombbag i detta playthroughen av detta spelet. Så jag kommer bara ha 10 under hela spelet, liksom. Men det är tillräckligt. Jag kommer typ inte få typ bomber, förhoppningsvis. För det är bombflowers ger dig bomber. Och det är skitbra med detta spelet att bombflowers ger dig sån här grej. Men i alla fall, nu ska vi se här. Nu ska vi fortsätta åka på denna bollen och ni ser att man kommer längre fram så länge man håller på. Så du får typ stoppa så att du inte kommer allt för långt bak typ. Allt för långt fram för då kan du ramla av och dö. Så här har vi i alla fall en savepunkt och jag spelar... Okej, vi kör lite till. Jag tänkte typ avsluta där, men jag märkte att tiden är inte tillräckligt för oss att den. Men här behöver jag i alla fall bomber. Så... Vänta lite, behöver jag gå hit? Jag känner bara typ en... Jag tror kartan var det där inne. Jag tror att jag typ alltid gå in dit, men det känns som det var kartan. Oh my god, kan ni bara sticka? Så helt enkelt, det behöver vi göra. Det är att vi behöver lyfta de här två, så vi behöver åka med vår boll. Sån här. Genom 2 stycken håll. Så vi börjar med det korta hållet först då, för vi måste upp och gå igenom en jävla grotta för att komma till andra switchen. By the way, det där är vägen till bossen då, så vi måste komma dit. Så nu ska vi se här, vad finns här inne? Nobody knows. Eller, jo, jag vet exakt vad som finns i den kisten i alla fall. Så här i så får vi en ny sån här grej som... Ja, vi får en blue bird feather helt enkelt. Så det är nice, så nu har vi ännu en ny grej här. Så det är kul. Så nu ska vi se. Vi får bara 5 rupees. Nej, okej. Okay. Jo, typ bara. Det är nice. Så nu har vi 213 rupees. Fan vad nice. Nu ska vi se här. Ja, nu får vi gärna lite till. Så nu har vi liksom 225. Och jag behöver 100 för en större plånbok. Det var ju det jag vill ha då, så jag kan ha råd med den bättre skölden efter tredje området. Vi har ingen köldskada här liksom. Eftersom... Ja, köld. Ja, ni förstod det. Jag tror det bara är en kista med kartan där inne. Så jag kommer inte gå in dit helt enkelt. Jag samlar inte liksom på karta och kompass. Så det är kul. Finns det ens kompass i ett spel? Det gör det väl? Ja, kompass finns. Jag är osäker på om verkligen kompass finns nu. Ah, ja. Jag har glömt bort, helt enkelt. Men i alla fall, jag tror... Ja, det blir nog... Oh shit, det såg när vi var skitna på att ramla ner. Men i alla fall, i nästa avsnitt av The Legend of Zelda Skyward Sword så ska vi fortsätta i Earth Temple och försöka klara det. Så vi ses i nästa video, så hej då och ta det chill!